Så vi köpte lite handdukar, en matlåda, några pennor till Nathan. Vi köpte även en boll till honom som han ville ha. Sen köpte vi lite handdukar, några ölglas, några skålar, matlådor och lite vanliga glas och så ett par saxar till vårt hem. Vi köpte en pall och en kudde till maken. En jättefin ram till Nathans bild. En pizza. Äppelmos, lite smoothie, en tårta, lite chokladdroppar och lite vinerkorv från Ikea. Mums! Nice.